Och får de med Sara Dahlström. Sara Dahlström som ska börja i gymnasiet. Sara Dahlström som inte har sökt det enda nio i hela Sverige. Om du går i rätt årskull. Men jag kollar och inte har sökt inte för 98 heller. Det innebär det att då tillhör hon ett Värmlandsdistrikt. Då får hon alltså, då får liksom, hon är rankad sexa i Sverige till typ fyra av tjejerna. Då har de alltså både hon, Tärner, Tilda och Svan avdelningen Godnatt Sverige. Det är Enis Mijelovic och ni lyssnar på Hipspodden. Välkommen till Hipspodden, avsnitt 53. Ett år och tre dagar sedan, jag tror vi kör igång, eller två dagar sedan. Vilket jävla ältande, nu måste vi släppa det. Hallå. Ja, hur nära eller hur långt ifrån det är ett år, ettårsdagen. Alltså, det är stort. Jo, men vi firade ett år, nu släpper vi det. Ja, vi går vidare. Ja. Vi är professionell. Men, jag är halva autist, så ni är med Johan Karlsson. Mig Marcus Fonsson. Och mig Niklas Andersson. En väldigt ovanlig dag idag, mina herrar. Okay. Jag har varit med om sjuka saker. Jag har, dels har jag lämnat mitt hus. Med Enis Medjedovic kvar i huset. Och varför? Ganska andra elledningar, eller? Nej. Han hänger där en stund till. Han och Tim Edström. Det där och tar sig en kopp och åker sen om en stund. Okay. Jag vet inte riktigt hur trygg jag är där. Sen tog jag bilen hit. Och då hände någonting som jag tror är ännu sjukare. Jag mötte på cykel en 10-årig kille med svärd. Hallå där. Avdelning hallå där. Welcome to Hogwarts. Är det minibogie som är det? Kärligt, och med svärd. Han är väl så fint på nu. Nej, så jag vet inte. Det är nog en 5-minuters period jag inte tror jag kommer få uppleva än. Kommer du ihåg när minibogie var inne i bussen i Landskrona med svärde? Nej, det gör någon farligt. Det var Kristoffer Bogarnes Vadla, lillebror, som var typ så här, 6 år här nu. Som gick in, han var ju med och kollade matchen. Alltså han gick in i bussen och så hade han ett svärd och sprang han liksom i gången i bussen när bussen så parkerade med svärde högt upp. Liksom. Han är sika bly som Bogie var på den tiden. Nej. Kan man inte säga. Apropå normen så hade vi ju faktiskt återträff med gymnasiet. Ja. I torsdags, fredags. Mm. Och då var det tre normen på plats. Yes. Kan bli. Vi name droppa. Ja, det kan vi väl göra. Backen Stian Pedersen. Mm. Backen Håkon Groth. Och? Centern. Ja, jag skulle säga backen. Åtminstone, han visar upp. Du inser att all våra 98 är backer också, eller? Nej, men många 98 är ju faktiskt backar. Ja, skolan här alltså. Nej, men när de var här och tränade med oss nu i slutet på veckan så var alla tre backar under träningspass i alla fall. Okej. Men Ludvig Hansen har ju spelat, han har ju spelat en del. Han har väl spelat på fler positioner backar. Ja, det har jag. Det kan ju nämna att Stian och Ludvig är från Slevik och Håkon är från Sapsborg. Och Håkon har faktiskt varit med i Sapsborgs elitserietrupp. Mm. Och kan väl avslöja att Michel Keinen som tränar Sapsborg i år nu ska locka vid dem. Han var ganska så stor i orden med eller Håkons liksom, kvaliteter. Möjligheter att bli någonting rätt så bra. Mm. Absolut. Kul. Yes. Sen i övrigt, vi ska ta mer så är det ju två från Hagfors, Marcus Nilsson och Viktor Hagfors som har kommit in. Och två exäringar. Yes. Exäringar. Lukas Söderström som varit bort den senaste säsongen med ett lårbensbrott. Mm. Och en ex-hibsares son. Ja, Mats Bergenfurs son Hannes. Det här har vi nämnt i någon tidigare podd, för inte alls så länge sedan. Ja, just det. Far och son. Ja, just det. Ja, men det, jo, men det är från att han skrev en hot Isak Norberg. Mm. Om vi är den första hipssonen och spel. Eller som vars far har spelat avlaget. Mm. Nog om det. Det var trevligt i alla fall. Jävligt mycket skratt. Och en liten plan. Jag tycker det är bra att PG nu byter bort 27an till 92. För då måste Hannes ta 27, vilket Mats alltid var hips. Det här känns för mig helt orelevant. Men det känns... Jag tycker han är häftigt. Ja, bra om Pontus. Ja, men jag gillar sånt här. Det är du bra på. Ja, du vet att du ska inte förändra en kontrakt för som ett år, eller? Nej, jag vet. Jag lovar upp det. Du börjar ju. Ja, jag börjar på maj. Så känner jag att nu
Den här sista säsongen här på kontrakten. Nu måste jag börja vara lite trevlig. Men kan det inte vara som att Alexander Siomin, eller Semin som många säger. Han, när han satt på envägskontrakt med Carolina, då var han hur bra som helst. Sen ska jag klantra femårskontrakt med. Då säger jag. Ja, han var inte lika het i alla fall. Så är det. Klassiskt ryskt fördom. Yes. Ja. Men vi tänkte vi skulle nämna lite grann om våran egen försäsong. Slash barmark slash sommarträning som jag lyckas ha försökt att dutta med till år sedan. Det är lite mer glatt. Sommarträning, kom hit, det blev skitkul. Ja, vad säger du? Det är rätt kul, är det inte det? Ja, men det var kul. Jag har träningsverk i 5 dagar sedan vi gjorde styrketester. Sen vi gjorde styrketester. Ja, tester. Du har alltså inte tränat, du har gjort tester. Ja, alltså jäklar vad ont. Jag fick rull ur sängen på fredagen. Vad har du gjort för tester då? Kan du berätta för lyssnarna? Ja, vi gjorde... En beep, det var klassiskt. Ja, en beep, det var på måndagen. Ja, fast det skulle vi inte göra egentligen. Nej. Det skulle vara ett Cooper-test. Men det ösregnade ut. Exakt. Sen på torsdagen så körde vi spänst-test. Det var stillastående längd... Eller, jo, längdhopp. Och brutalbänk och sen knäböj. Och då ska man max i knäböj. Mm. Det var inte ja, kul. Med tanke på vilka eftersviter man fick ta. Du var väl, av de som sprang beep så fick du högst va? Mm. Cooper, var det Filip eller Toivonen? Toivonen. Sen var det väl Sjöstedt som var längst, eller tog mest i brutalbänk. Mm. Medan Rickard Nyman tog, som spelade i EU-laget, tog bäst i stående längdhopp. Föga förvånad. Vad var han uppe på i år då? 2,78. Oh, då tappade han någon centimeter från i fjol eller? Nej. Han var inte över 2,80. Nej, jag tror han höjde sig. Han höjde sig. Han var över 2,80. Nej, 2,70 tror han var på när han gjorde mitten i säsongen tror jag. Och sen var det väl Tim Edström. Bäst, ja. 135. Nej, 140. Han har en görkans. Jo, men det var 142,75. Ja, men missar de inte en vikt på ena nej, sidan? Nej, men så här, Tim skulle inte höja så mycket inför den att en bara klar. Men Emil Persson som var på vikten andra sidan tror han skulle höja mer. Så han hade mer liksom en sidan av andra sidan. Så det blev så typ 142,75 eller 43,75 eller något. Han blev lignas. Så att, ja. Nej, det var de som tog bäst på testen. Och sen det är inte en som man byggde av, man ska inte vara som bäst nu, men det var ju som Andreas Ågren som har hand om fysen som jag fystränar på innebandy gymnasiet, att men man vill ju att till nästa år så ska ju liksom utgångspositionen vara högre än vad den är nu. Att man liksom visar att man kan bibehålla mycket exakt, mer. Man kan jämföra början på maj nu med början på maj i fjol och början på maj nästa år. Så att man, men sen är det självklart så att det viktigaste är att man höjer sig från idag till premiären i höst. Och sen kan vi börja förstås. Exakt. Nej, men det känns spännande. Vi, i fjol hade vi ganska mycket hjälp av Robin Antonen som har köpt med HF i många år. Han köpt med HF i år också. Nu har vi Andreas. Han har ju ändå 4 års studie på universitetet i Umeå, så han har väl lärt sig någonting i alla fall. Yes. Och sen så blir det ju de andra åren så har vi kört ganska mycket att alla kör det samma. Någorlunda i alla fall. Men nu i år blir det ju gemensamt men individuellt uppåt. Ja. Och sen visst, sen skulle det kunna vara liksom ännu mer individuellt än man liksom, alltså man vill, men nu är det ju mycket mycket mer individuellt än det vart. Han har lagt in sig i olika springgrupper med namn på så. Ja. Jag var i springgruppen Isildur. Har du tänkt på Mackan att grupperna är döpta i bokstavsordning, alltså A, B, C, D, E, Det har inte tänkt på. Nej. Men jag vet att jag var i Isildur med Toivonen och Nils och Filip Nilsson. Och Nils Bert. Nils Bert. Hallå där. Rudd och Filip. Vi skulle vara tysta när ni är. Nej, men det känns bra. Det känns riktigt bra. Nu kommer det vara så att Andreas är inte med och genomför passen i juli. Nej, men är med. Han tänkte att han skulle få lite semester här också. Ja, men han är ju... Varför då? Det får inte jag. Nej. Jag är tvungen att jobba här. Och du var ju ledig i april. Då var jag väl inte. Då ledig i april. Från innebandyn. Ja, men för innebandyn. Men jag får ingen semester överhuvudtaget. Ja. Men det är bara... Varken innebandy, fotboll. Järnverk. Det är bara för att du har fast jobb. Skola eller järnverk. Det har vi allihop. Det vill säga att Andreas planerar i alla fall hela... och det är väl så att vi har väl en första fas nu fram till skolavslutningen. Ungefär en 5 veckor. Och sen så är det en ny fas sen som är fram till augusti. Och sen så blir det första gången sista fas. Och sen fram till de här seriestart.
Det ser bra ut. Vi är tidigare än Karlstad ute i Spöre i år. Kanske. Så det borde betyda att vi blir bättre än det nästa år. Hur funkar det där? Okay. Jag vet inte. Vad länge har skogen kört? Exakt lika länge som helst. Det började samtidigt. Men de vill ju mer. Ja, vi vill lite mer. Vi trycker upp mössan där. Vi vill lite mer. Ja, men nog av det, men det känns i alla fall, det känns bra. Det tycker vi har fått, för några år sedan så var barmarken utan att överdriva inte så jävla bra. Det har väl varit en bra progression sist då, tycker jag. Mm. Och sen framförallt så blir det ju än bättre. Alltså det är klart att vi har väl en nackdel kontra en del andra lag, att vi har ganska... Vi har inte folk på plats när gymnasiet tar och boomar en verksamhet. Ja, man ser typ halva A-lag och halva U-lag försvinner ju, kan man säga. Vi kör ju A och U tillsammans, skulle jag säga, också för den delen. Så det blir lite, det blir inte lika mång på under juli, kan man säga, om man ska generalisera. Men det är den verkligheten vi lever i, liksom. Så att, och det är väl, jag kan inte säga att det är inte så, alltså i största lag så väl de som bor bort har ändå skött sig, som visst var alltid någon som kunde gjort mer, men jag kan ju inte säga att vi har att det är många som har kommit tillbaka inte var dåligt. Nej, och sen finns det värre scenarion än att inte kunna ha alla på plats varje för säsongsträning. Så är det. Och liksom någonstans i grund och botten så är det så här, men vill du lyckas som idrottsman eller idrottskvinna, så ja, men har man inte självdisciplinen, ja, men sorry, du kommer ingenstans. Man ska få det. Kollar killar och så bägge två kollar på mig samtidigt. Nej, det skulle jag inte oroa för, men liksom man ser generellt sen. Nej, men jag tänker, jag kan bara dra paralleller till vår trupp. Och visst, nu har väl Mackan blivit bättre på att framåt slutet kanske körde lite stenhårt förut. Nu ser jag att Mackan är någon som är mest på gymmet just nu av seniorerna. Sen vad det ger för resultat har jag inte riktigt sett det. Men... Ja, bra bröstmuskler nu, kille. Vill han berätta inför kontraktskrivningen? Jag ska anteckna det. Ja. Nej, men jag känner väl någonstans att det fanns ändå spelare i truppen i år som kunde ha fått större roller om de hade varit bättre tränare. Sen kan man se på en sån som Mackan, som visserligen har en hel del gratis, en lätt kropp att bära och sådär. Men ja, Mackan och Elias Hallström till exempel är två av de backarna som orkar absolut mest. Det är de backarna som har haft mest speltid. Hedda, en av de forward som har orkat absolut mest. Ja, han har mest speltid. Han kan spela i princip alla avgörande lägen. Så det visar sig ju. Det är så jävla tydligt i slutändan att de som sköter sig och de som är bra tränade, de får större roller. Ja, och de ger sig i grund och botten i alla fall chansen att få större roller. Mm. Alltså på ett... Men sen sån som Björn då, som har spelat på lägre nivå, inte var så bra tränad sista åren nu. Han var ju begränsad, han kunde vi använda och ville använda mycket. Men det blev offensivt och sen fick man tillrättalägga hans roll mycket mer än vi skulle ha velat. Det är som han själv säger, att han ville komma ännu bättre förberedd till den här säsongen för att kunna ha en lika viktig roll men ännu större roll. Just det, som det skiter som är i konditionen är att har du, det är inte att du inte orkar springa max varje byte, det blir ju att du blir klar i skallen. Nej. Du kunde inte, du tar ju sämre beslut och slår inte lika bra passningar. Du är inte lika bra tekniskt och ja, exakt. Du orkar inte ta ut det lika bra på träning heller. Du orkar inte köra max varje träning, då får du inte ut max av det du gör heller. Men sen är det så, om man kopplar det till speltid och bidrar på plan, så det är klart att gör du misstag de fem sista bytena varje period för att du är trött, ja, men då är det klart att då blir du till slut satt på sidan. Nej, det ska bli spännande med det här upplägget. Ser bra ut. Många i truppen är väldigt positiv overtid. Ja, det är bra. Absolut. Ska vi prata på våran trupp då, så kan vi ska gå mot silly season, så är... Har vi ju tagit upp fem juniorer till A-truppen. Så jag tänkte att ni ska få säga... Backa allihop. Ja. ni ska få säga några ord om dem. Mm. Jag har sagt några ord på hemsidan, så ni kan väl läsa där. Ja, sentimental. Du får säga vad du vill. Så länge inte jag behöver censurera. Du klipper bort mig för mycket i den här podden. För att inte börja backa. Då, vi har ju tagit upp två forwards. Jesper Sande. Ytterlig, snabb, jobbig att möts. Grym lagspelare. Skön att hoppa sia. Bra pippe, bra. Ja, vad fan ska jag fylla i med? Jag kör. Nästa spelare. Vilka då varandra? Hans motsats fysiskt sett då, i alla fall kroppsmässigt. Oskar Lundberg. Mm. Är lika bra i boxplay som Sander, trots att de är helt olika. Ja, ja. Har ju givit ut en bra räckvidd, men utnyttjar den bra också. Allround. Ja. Kan ju spela både till höger, vänster och center. Och faktiskt dessutom spelat lite back under
JAS-säsongen som var, när vi hade lite rotation där. Men också jävla bra lagspelare, också riktigt bra med på sidan även när han inte får tid själv. Också jävligt bra lagkamrat. Många likheter med Sander även fast de... Och varann Sveriges störst vader. Det måste ju ändå tilläggas. Okay. Han har vader rakt ner i skorna. Han har okay. ingen liksom så här, vad heter det där, fotleder. Han har stubre rakt ner i. Om vi går upp på han som i alla fall vi sätter som back när vi liksom ska anmäla, alltså man sätter ut positioner man kan spela på det forward center, Elias Söderqvist. Mm. Det har varit lika med Sander, det där med pushing. När han sitter bredvid på Sia, han är positiv, han är skön av mig i lag, han har en skön attityd. Han är jävla spjuver, ja, han är lurig. Ja men exakt, han har en sån där skön attityd att du kan liksom, du kan sitta och driva med en och han driver tillbaka och han är rolig att ha med och göra. Det är skillnad från Anton som bara blir uppjagad. Ja men Anton går det och driver med, men han har ju inte någon sig tillbaka, det är det som är skillnaden. Nej men, ja, men som ni säger, allround. När vi JAS-lagar väl det jag liksom sett mest utav honom, när jag var med som tränare där, så blev det ju att han var ju skön på det viset att du kunde gå in och säga till en att nu ska du göra så här, det här bytet. Och han gjorde exakt så. Mm. Och sen kom han direkt efter, ja, var det där bra? Hur tycker du jag ska göra nästa gång? Vet girig liksom. Ja men exakt. Vill bli bättre hela tiden och är väldigt lätt coachad ska jag vara så. Ja, och sen liksom, jag kan ju säga, jag har ju haft den i U-lagen nu i två säsonger. I fjol då spelade han nästan uteslutande center, kanske forward någon gång sådär. Men i år så har han väl varit center, men oftast back liksom. Men liksom sen en match att, nej men på grund av hur truppen i laget idag ser ut så behöver du ha center liksom. För att, ja, för att du är mest allround liksom. Så att aldrig något problem liksom. Sen skär han ju sak själv att, ja, att han vill helst köra kanske mest back liksom för att fokusera på det. Men att som man säger det, han har ju får det forward idag liksom, så är han ju forward liksom. Vilket ibland både liksom, sagt, det kan ju både vara nyckeln till att en spelare kan komma upp ett divisioner, men samtidigt vara en förbannelse som gör att man inte riktigt tar det klivet över, för att man inte blir tillräckligt specialiserad. Nej. Du tror inte jag att det är någon fara för Elias. Nej. Än så länge att han har lärt sig att spela på många positioner. Men det är klart att han någon gång kommer vilja liksom bestämma sig för vad han ska konkurrera. Keeper kanske. Ja. Vi fortsätter. Axel Jakobsson. Mm. Vi kan säga att Sander är från Storfors och Elle från Arvika och Axel är från Uddevalla från Härsta. Det mest offensiva vapnet skulle jag säga av allihop, även fast han är back. Otroligt stor potential. Mm. Det känns som en kille som när han knäcker koden för exakt hur han ska använda skottet, då blir han ruskigt jävla giftig. Mm. För han har blivit mycket mycket bättre på, och det är just det här som har gjort att han har tagit klivet in i A-truppen nu, att han har blivit bättre på att värdera på första tredjedelen vad han ska göra med bollen. Snabbare beslut, bättre bollleveranser, dra på sig färre frislag, behöver förbättra sin kondition lite grann så att han orkar göra ännu fler saker i bra fart och ta klockrena beslut genom hela matcherna. För det här offensiva vapnen han har med skottet, det har inte speciellt många av våra backar egentligen. Nej, jag skulle inte säga att det är väl ingen egentligen. Alltså, nej, det är väl dina svaler från egen plan. Vad som lever det. Jag har hängt ett par från mitten i år. Lite på en sån, det är ett år kvar det ska förlänga. Så jag fjäskar inte för det än. Nej, men det var att säga med Axel också, om jag ska stiga in lite grann. Så just det här med att säga, jag tycker någonstans efter jul i år så tycker jag väl att han har liksom både att han vågar, men samtidigt att han liksom gör ett, när han har vetskap, han gör också att, eller, att han vågar köra mycket mer FF-passning. Vi pratar om att backens första tillslag ska vara en offensiv passning liksom. Och det tycker jag, för det är som Axel har haft lite liksom att, jag vill att, det, att man lite blir ängslig som liksom, vänder tillbaka och så kommer det mer press och mer, ja, press och mer press. Ängslig, fan, jag tror inte han var ängslig men omständig. Ja. Han ville ha ett ännu bättre läge, han ville slå en ännu mer öppnande passning, så han väntar lite grann och då bollknullarna tillbaka, det blir tvärtom istället. Man får ju otroligt mycket hårdare press på sig. Ja, alltså det tycker jag han verkligen utvecklas. Plus som att säga att han är egentligen
Ja, ingen åt Tony Walter, men han är inte som i Fornstra då liksom. Då skulle Tony, då var Tony ganska vass skytt faktiskt. Mm. Men han är inte riktigt den som, i alla fall lefter så är han absolut det mest. Det som ska tillägga, ja, det som dessutom ska tillägga som Axel är att han är A-truppens i särklass sämsta kaffekokare. Det är han. Det har vi redan tagit upp i podden. Har hört det? Mm, ja. Jag tror att vi har den som veckans fondsson. Han var bedrövd. Ja, men då så. Det är bra. Han släppte alltså hela maskineriet in på toan och försökte gå fel. Och sen kan vi säga att Axel var i år co-captain. Mm. Tillsammans med den femte mannen, Victor Ling. Mm. Vad säger du om Victor? Jag känner så att kan du få lossna för någon gång? Kan han få slippa alla skador och all skit nu, då kommer han väl jag tänkte lösa det, men absolut nu med saker utan plan. Ja, inte spelmässigt, för han är duktig i de allra flesta delar i spelet. Men jag tror han skulle kunna kliva in i division 1, man får inte märka som att han har gjort något. Så bara han får bli helt skadefri och kunna köra på för fullt, så då hade han redan varit, då hade han redan spelat inte på en fast plats kanske på fyra backar, men då hade han redan spelat kontinuerligt. Absolut. Det var ju så här att Victor fick bli med sina benhinder på grund av compartment för våren eller vårvintern. Och fick en operation i augusti-ish. Någonting. Så han var ju vid comeback i november. Och Martin var väl egentligen full fart kanske i mitten av december. Otrolig ballvinne. Stenhård, görstark. Duktig närkampsspelare. Ja. Snabb. Precis som Axel också, en jävligt bra pådrivare. Ja. Det han ska jobba med är ju liksom sin, det är ju sin teknik i fart och att även kunna hitta i avslutsläge. För det har han lite problem med. Men det handlar ju om att han har ju varit bort så pass länge. Så det här riktigt tajmingen när du ska komma till avslut, fotnedsättningen, bla bla bla, allt det tar ett tag att träna på sånt. Mm. Men ja, och framförallt när han inte har varit i kontinuerlig träning på ett tag, så har han inte lagt sitt fokus på de grejerna. Utan det är klart han har ju försökt komma tillbaka överhuvudtaget, och det har tagit längre tid att liksom slipa på de offensiva kvaliteterna än vad han haft på sig. Ja. Och sen det jag gillar med Victor liksom, det är det samma som jag ser i dig Ponson, att den här never say die-attityden som Victor hatar verkligen. Alltså han hatar verkligen att förlora. Alltså det finns liksom, det är det värst som finns, det är ju en dålig insats liksom, att det är liksom, det syns verkligen och sant att man, det finns fan inget värre liksom. Och det kommer ju, var det kommer ju ta Victor några steg extra liksom. Ja, var så på varje träning. Även fast det är en skiten smålagsspel på en försäsong, så ska du fan vinna, och det är det som är roligt med sån spelare, och det är oftast sån som utvecklas väldigt snabbt och fort om. Vi kan väl nämna att Victor var väl, bortsett från Erik Torren, den första som var liksom med i en A-lagsmatch. Han var ju med borta mot Skogal förra säsongen. Men sen en månad efter det så fick han ju sådana problem, så han spelade ju inte sista, han spelade ju inte sen februari egentligen. Så att man ska se liksom hur långt fram han låg liksom. Och även den här säsongen har ju, om man ska dra de parallellerna, han har ju i princip lyckats, och det är väl det mest imponerande med honom kanske, han har lyckats hitta två små formtoppar. Dels till distriktslags SM och dels till JAS slutspelet. För han har ju dragits med den här skiten efteråt. Efter operationer även under den här säsongen. Så det. Men han tappar ju hela, liksom hela slutspurten på förra året. Jag hoppas att den insatsen han gjorde i STFSM, jag hoppas att det är värt i bosen, för det är för senare de var, tycker jag. Ja, det ska jag skitkul. Jag tror dock att han kommer att kolla vart han har spel, och så han kan risken är ju det, men jag hoppas att insatsen som han gjorde, med tanke på hur dåligt det gick för Värmland, och jag hoppas att han alltid såg upp. Ja, så dåligt. Alltså de var någonstans ändå i okej foran, eller? Värmlands insats, alltså de var väl inte superlångt från slutspel direkt. Nej men de här Värmland är liksom, man vill ju ändå ha det i slutspel för att det ska vara en god turnering, eller? Du inser att Värmland har inte spelat en slutspelsmatch sedan 93. Jo, jag vet, men det spelar väl ingen roll. Nej, det blir ju mer godkänt bara för det. Det blir ju mer och mer godkänt för varje år, eftersom att det är en ny kulle hela tiden. Fast det blir ju någonstans med att man jämför, han var skitsamma, men det var en katastrof SM eller? Nej, men det sa jag. Vad sa du då? Men det gick så pass dåligt. Så. Ja, jag tyckte det också var lite skitsamma. Vi är inte överens, men så är det. Nej, då. Du gjorde en bra fundering.
Fast det sa jag. Jag sa att det var okej. Okay. Jag vill notera. Nu ska du inte lägga en ord. Jag känner, om man någonstans lite halvdiplomatiskt hade jag... Jag förstår att de till 99% kände att de hade mer att ge. De skulle ha så pass bra förutsättningar, de hade en så pass bra trupp, de hade en tuff grupp, men absolut inte omöjlig på något sätt. De förväntas att gå vidare. Och det skulle de göra, absolut. Så jag skulle vara missnöjd om jag var spelare i 97-truppen, eller om jag var ledare också för den delen. Men det är aldrig någon självklarhet, så det är inget fiasko på något sätt, men jag tycker inte att de ska vara helt nöjda med hur turneringen liksom slutar för dem. Men jag tycker att det var ändå någonstans okej liksom insats. Skitsamma om det. Vi tar oss till det season i övrigt, så känns det som att Karlstad börjar få till den här truppen nu. Det är väl i Karlstad det händer. Så är det ju. Just nu. Bosch klar idag. Mm. Colling, Adam klar för röka. Mm. Fick ingen bil som brorsan, men verkar jag vara glad ändå. Han ska vi på i alla fall. Vad är Räddalén? Jag vet inte, det är ju förhandling i alla fall. Det var nu i fredags, lördags någonting. Mm. Vad gör de då med övriga backar, tänker jag? Jag vet inte. Alltså, det är ett par backar i truppen nu alltså. Fast har de, alltså... Andy skulle inte fortsätta eller? Eller var det där? Nej, jag har hört mycket om att han ska ge till GS eventuellt. Mm. Det stod också i tidningen att, jag tror han var omnämnd i de här artiklarna, att han var osäker. Men de har Persson, Nilsson, Wiberg, Sander. Arl. Ja, det vet vi inte. Arl är ju klar. Så är det eventuellt Arl, eventuellt Dahlén. Då är vi bara fortfarande bara på, ja, okay, på ja, sex. Det är inte så många egentligen. Eventuellt Tomt. Mm. Hur räknar de Bors? Jag vet inte. Just nu kanske han på det kanske räknar som bak. Just nu liksom, men att få dem in, då är det egentligen mitt. Hur angelägen ska Karlstad vara för att få Tomt? Det är ju, vad jag förstått, Granlo och Varberg är väl omnämnd som andra kandidater till en. Hur viktigt är det för Karlstad att få Tomt? Ja, det beror på hur jag går med Dahlén för den posten. Får du Dahlén så är det inte så jäkla angeläget. Han är ingen speciellt mycket bättre än han Anders. Fast han är en helt annan spelartyp. Ja, man behöver det verkligen den spelartypen. Går Dahlén in då? Tomt är Reiter. Och tar speltid. Nej, men... Ja, det beror på om Arl signar. Då menar du på fyra backer? Ja. Ja, men det syftar jag på. Sex backer går ju Dahlén in på. Mm. Det gör han absolut. Men när man ser så här då. Men... Wiberg, Persson som har spelat upp i år. Mm. Nilsson och Arlo spelar upp i år. Dahlén, Tomt som är som de sex backarna. Det är en jävla bra backuppsättning. Ja. Jag får bara lov att säga. Och nu kanske jag glömde den i all hast. Men ja, det är som Sander sen. Mm. Och eventuellt men... Sander är väl lite småryktat i skogen. Ja, fast det... Eller i brandet av. Jag vet, det var de med tidningen. Men sen, det blev väl bortskrattat enligt folk jag förstod. Så ja, det vet okej. Okay. Ja. Du tänkte att du skulle byta jämt med Dahlén? Jag vet inte, men... Men alltså, de som tapp sex backar skulle ändå vara... Då skulle Karlsson nu, för då har de ändå att... Ja, men oavsett om den är borta, de kör ju på fyra, eller att Bors går ner, eller att Sander spelar. Plus att jag säger glömt den nu. Jag tror med kanske glömt den. Det som har bra att ha sex backar i truppen som är så pass bra så de kan spela är att... Du spelar ju sällan på sex hela backar i långa sekvenser i matchen. Nej, det är ju det. Du spelar ju ofta på fyra eller fem. Du klarar ju på det. Mm. Ja, men du kan starta på sex, men sen så går man ner liksom, ja, efter en period eller en halv. Liksom. Ja, exakt. Det, så, nu ska vi inte ha någon jämförelse, men när Storvetta var som bäst. De tog ju på tre formationer i 40 minuter. Och sen så de 10 som bäst för dagen fick spela sen. Och då har de mött Trotcher. Så att... Nu är inga jämförelser i övrigt då, men... Ja, och Måke var ju jämförelse när Karlstad upp sist. Falk försvann, Arl försvann ännu tidigare. Falk var i alla fall bort den för några månader så såg han ska väl när fingrarna på jobbet var, och Arl fick ju knä. Om man ser på att om man har sex så pass bra bakar ändå, för skulle Dahlén bli satt... Då har man råd med en skada när man fick, vilket man inte hade då. Nej. Och du vill ju ändå börja säsongen med lite konkurrenssituation, ja. Innan rollerna sätter sig, så vill du inte ha fyra stycken backar som är helt säkra på speltid egentligen.
Alltså jag skulle nog absolut vara helt på tomten med vad Karlstad är. Så det känns som, det här, den här backen de inte har. Alltså den här, okej, det är risk. Han är väl inte seriens bäst defensiv back. Det är väl ingen att sticka en stor med. Men han är ju liksom en rightfattad utpegad offensiv back. Som Karlstad inte riktigt har. Framförallt inte rightfattad. Ingen mot dem Sander, men han är inte riktigt på Toms nivå eller offensiv. Nej, men det är inte. Så jag skulle gå hårt åt, sen så finns det väl en gräns för allt, men... Ja, och det beror på de ekonomiska musklerna, vad man behöver lägga ut och vad man skulle kunna få in istället och så vidare, vad de väger honom emot. Jobbigt om Varberg var det fan muskler, då är det svårt. Fast det sägs att Varberg, i frågan vilken muskler Varberg har, när man ser på vad de har tagit in så är det allsvenskt och divisionellt spelare. Är det ett luftslott, finner du? Nej, men att någonstans så brukar man, okej, att de satsar ungt och satsar nytt, men varför tar de bara in allsvenskt spelare och divisionellt spelare? Varför kommer det inget etablerande? Okej, Daniel Nordlund från Granada då, så behöver ingen att somma för det, men no offense, men Daniel Nordlund är inte direkt... De kanske har scoutat sjukt bra. Absolut, så kan det vara. Bik Karlskoga, bra scouting. Så det var som det var när de tog in Albin Jansson, vart är han nu? Hallå där. Det är ingenting mer, men... Han var han är Lindås. Eller? Ja, men han togs in till Varberg som så här att han skulle gå in och bli etablerad. Jag hade det så. Ja. Ingen ont i det. Klart att all klubb är misslyckat med den värvningen. Men det känns som att så spännande är det inte bara till nytt och ungt. Utan det är liksom... Varberg skulle ju någonstans... Finns så mycket pengar då borde man ha... Tapper nytt och ungt nu. Simon Palme till Falun. Ja, jättetapp. Men Karlstad så är ju Jarno Ime, ursäkta uttalet då, eller avskriven. Aha. Vilket jag tror är bra. Jag tror att Jarno Ime inte hade varit billig. Alltså en finsk mästermålvakt med landslagsmeriter som är typ 30 bast eller han har. Finns det andra saker som man kan få in och lägga pengarna på så är det jävligt bra? Ja, det omnämns ju att de är ju aktat en stjärnforward och en stjärnforward fast han inte billig. Nej. Oavsett vad han har för den namn. Nej, men bara de har någonting som de kan få in. Ja. Så tror jag också att det... Jag tror att det skulle kunna hålla med Nilsson. Ja, men det tror jag också. Jag tror så att Nilsson kommer inte orsaken till att de åker ut. Ja. Sen kanske Nilsson inte orsaken till att de... Alltså det kan ju vara att han kan inte tillräckligt bra för att kunna bära dem till ett slutspel. Och raska så, men han kommer, det kommer inte vara hans problem för att de åker ut, tror jag inte. I övrigt, Karlsson, har de skrivit av vänder eller? Man kan. Hur ska jag kunna veta? Läste man inte om någon Twitter-diss eller? Ja, du tänkte så. Ja, men är han inte... Han gick hårt åt Karlstad här i veckan. Ja, att han skulle, att det var för lite att köpa på andra femma. Mm. Eller på första femma, på Colling femma menar jag. Att de skulle hashtagga åker ur eller sånt där. Ja, men det borde väl betyda att han inte... Att han inte ska vara det, va? Eller? Jag vet inte. Vad tror ni? Fritt för tolkning. Eller så är han klar för en annan klubb. Eller så kan han promota sig själv så han liksom, de ska komma på att just det, vi behöver ju vända. Så kan det vara. Att köra mind games med dem. Ja. Eller så är han klar för en annan klubb i Karlstadregionen. Skoghall? Ja, men det namnet är inte aktuellt. Nej, det tror jag inte. Han är säkert klar för Skoghall. Säkerligen. Ja, men alltså det känns som att okay, han ska inte spela i Filipstad. Karlstad känns ändå som att... Det känns jag inte aktuellt från Karlstads sida. Ja, jag ställer mig frågan, okej, om han hade varit så aktuell för Karlstad, varför hade han inte redan varit signad då? Ja, hur svårt hade det varit att komma överens? Jag kanske inte var nöjd med det. Men det var då, det kanske har gett en ett... Det kanske, ja, men det är det här vi erbjuder dig. Mm. Han kanske tänkte att nej, men jag vill ha mer, jag får känna bättre, bla bla bla. Ja, eller att, nej. Eller han har inte fått något monsterkontrakt i och med att... Ja, han har inte spelat på den nivån det sista året och de vet att men i de rollerna som han skulle göra sig bäst i så har vi andra gubbar. Och han känner att men, oavsett om det handlar om det ekonomiska eller rollen i laget så för att åka hela Sverige runt så vill man få ut någonting tillbaka. Ja, oavsett om det är ekonomiskt eller om det är rollen i laget så kanske han känner att men, det är inte det jag vill just nu. Utan det finns annat som passar mig bättre. Ja. Men dock har väl Vendel ändå rätt. De är ju fortfarande en forward ifrån där de behöver vara. Ja, det är så. Och helst en leftfattad i och med att de har så jäkla mycket righter. Mm. Sen hur de ska komponera ihop Anner och Treformation, det är ju en annan sak. Men de är ju en forward från att vara liksom där de kanske behöver vara. Får se vad stjärnvärlden, vad det är för stjärnvärlden Indy funderar på. Ja, det är intressant.
Har ni något mer ni tänker på kring Karlstad? Nej, det är väl Karlstad dam i så fall. Ja, det är de 11 tjejer, jag vill säga gubbar, men tjejer heter det på kontrakten. Mm. Och det känns väl någonstans som det var som jag pratade med Victor Sjöstedt, att ja, men det är ändå liksom, det är ändå rätt namn som man skrev på. Alltså, ja, man kan inte klandra dem för det de har åstadkommit. Nej. Då också det bara en bak. Ja. Fall aldrig där. Rengärde jobbar de ju på. Alltså att de har haft i år. Nu vet jag hur det var att de nog satt på kontrakt eller hur det var. Men och sen så har de tappat Linnea Julin som har backat och gått till Jönköping. Mm. Sen har de backat i fjol, så är Rebecka Berglund är ju inte under kontrakt än. Vet inte vad hon gör. Men sen skulle de få in Emma Dahlström på Djurgården, så får de in en riktigt bra back. På att det liksom vann SM-guld i fjol, men vann U19-VM i fjol. Inte för att förringa, men jag vet inte hur jag ska ställa frågan annars. Hur hett är Karlstad för systrarna? Jag vet, men det känns ändå, alltså, för du har ju lilla syster Sara också för 99. Mm. Det känns som att Karlstad borde kunna presentera en lösning, ja, men bägge två kommer att kunna få roller här. Mm. Och ingen ont än Sara, men har ju ändå 99, så det är inte så lätt liksom för lag som kanske Rönnby eller Mora eller Pixboll, vilka det är, som att säga, ja, men bägge två kan få en roll. Om de nu vill spela tillsammans. Det har Karlstads fördel med att de inte har så brett lag. Huddinge. Ja. De här lagen där. Stockholmsrådet. Mm. Borde också vara aktuell på sitt sätt, absolut. Vi får se. Nej, men jag tror att Sara Dahlström vore en helt riktigt bra tisket. Och ung. Och har tydligen spel ihop med Rengärde på U19 igen. Mm. Okej. Okay. Sen så har de väl lämnat kontrakt, eller de har väl mer eller mindre fått nej. De älskar uttrycket, vi har lämnat ett kontraktförslag. Ja, det håller styggt när den VF-artikeln. Åtta tillfällen i VF-artikeln. Och det här oroar mig lite grann. Mm-hmm. Vadå? Får jag höra? Ja, men om det... Du gillar att positivt att kasta dem, Niklas. Jag hyllar och sågar. Om någon ska orka lyssna på den här podden, så måste du faktiskt tycka någonting om saker och inte bara berätta vad vi har läst i VF eller vad vi har hört folk viska om på stan. Så det jag tänker är att om det nu är så att de tror att det bara är att skriva, alltså printa ut 40 stycken kontraktsförslag och sen dela ut till alla som där är provträna, så missar de ju någonting. För att det är jävligt mycket mer som ska stämma. Men då, på väldigt individuell basis. Men tror du att de bara delade ut kontrakt? Tror du att jag lockade en kopiator och var nej, kört ut? Men det jag menar är att det första du gör, det är väl att fråga, okej, okay, hur ser du på din situation? Var i livet befinner du dig någonstans? Med jobb, studier? Jag menar, det var som när du var nere. Såg du någon lägenhet? Vadå? Nej, men när du var nere till Karlstad. Ja. Ja, du blev signad, absolut. Ja. Men lägenhet, jobb, de bitarna. Jobb på Willys, samma jobb. Mm, lägenhet? Nej. Nej, när HF-tjejerna härifrån var nere för att skapa lite kontakt med Karlstad inför framtiden. Ja, som det lät då. Ja, men det här ser skitbra ut. Vill du spela med oss redan den här säsongen? Då fixar vi så att du kritar på er och så lirar de oss. Utan att fundera någonting på, okej, hur gör man med skolgång? Ska de flytta ner? Hur ska de bo? Hur ska de försörja sig? De bitarna. Jag var ju inte lövad lägenhet på något sätt. Så, för nu fick det låta som att jag var lövad någonting och det bröt ut. Nej, det jag menar är att det är jävligt viktiga bitar. Ja, och det här är någonting som måste lösas individuellt. Från spelare till spelare. De har ju olika behov allihop. Mm. De har provtränare spelare från Norge. De har provtränare spelare som är 15 år. De har provtränare spelare som jobbar någonstans och ska ha liknande jobb, eller som kanske inte har någon yrkesutbildning och som du ska fixa andra jobb till. Det är inte bara att flytta från Stockholm till Karlstad och så fixa allting själv. Nej. Så det känns mer. Du har ju signen på pappret precis man ska. Ja, exakt. Det jag hoppas är att de är så pass klara med de här bitarna runt omkring så att de känner att de kan lämna ett seriöst erbjudande, inte bara vad gäller okej, så här många klubbor får du för varje säsong du spelar här, utan att det finns en tanke bakom. Det här vill vi med din innebandy, den här rollen får du, och så här har vi tänkt att hjälpa dig runt det sociala. Har du tänkt att plugga här och redan har en studentlägenhet klockrent, då är det skitlätt för oss att jobba på de andra bitarna och se till att få det att funka för det innebandymässigt. För just nu känns det som, eller det låter som, och det här är ju delvis kanske journalistikens fel, men det låter som att hon såg jätteintressant ut, vi gav henne ett kontraktsförslag. Och det känns lite ihåligt. Ja, men nu, jag tycker nu är du jävligt, alltså jag ska säga så, nu är du jäkligt
du lägger mycket vikt på barn, lägger ord hit och dit. Men jag liksom var, du är väldigt kritisk mot någonting som står i tidningen egentligen. Ja, det var därför jag själv lyfte just att det är delvis journalistikens fel. Ja, för jag, alltså någonstans, min bild av det här är att okej, okay, de kanske sa saker de inte skulle ha sagt eller var gjort med HR-tjejer. Och det var ett exempel. Men att, i alla fall det som har varit med media, som har stått i tidningar, att systerna Dahlström har de haft kontakt med i flera veckor. Mm. Så jag kan ju inte bara tänka mig att de här tar ett kontakt, utan det har ju varit en dialog. Mm. Alltså under längre tid. Och Munkfärs tjejer, ja, men de ska väl förmodligen vara kvar i Munkfärs. Alltså den behöver väl vara upplägget, för de har jobb i Munkfärs allihopa. Så att de har väl utgått från det förmodligen. Ja, och det är precis det jag säger. Jag hoppas att det finns en tanke bakom varje värvning och bakom varje, ja, varje erbjudande. Ja, jag är väl naiv, men jag tror det. Sånt va. Alltså att det som är något grundtanken inte. I alla fall liksom, tillhörde en bil som pendlar inte billig, men de tre som åker, så är klart att bilens värde blir ju, ökar ju liksom på något sätt. Mm. Men vad bra hon från Norge då? Tekniskt sett, Henriette Knutsen. Ja. Tekniskt sett och sett i spelförståelse och så tror jag inte att det är så jättestora problem. Nu har de ju fler forward som backar. Men jag tror ändå att hon är forward. Ja, hon är forward. Hon spelar lite center också. Utan det jag snarare tror att hon skulle behöva, hon kanske är lite tunn rent fysiskt för att klara av det fysiska spelet i SSL. Mm. Jämfört med norska ligan. För där får du ju, som tekniskt duktig får med bra blick, så får du otroligt mycket tid på dig. För hon är ju, hon är så pass många snäpp vassare än de backar de möter. Mm. Så att där skapar de sig tid. Det blir mycket mer fysiskt för henne att spela SSL. Mm. Det kommer gå fortare, men framförallt kommer det vara mer fysiskt i form av att det kommer bli en högre belastning med närkampsspel och så. Så det är väl det som hon kommer få bevisa, tror jag, om hon skulle välja att spela i Karlstad. Mm. Intressant punkter du lyft, tyckte jag. Ja, roligt. Det är nästan, jag känner lite, men jag skulle ha klivit något lite debattledare där, känner jag. Du var mest nöjd med att det tog 53 avsnitt inarbetet med en debatt i ett ämne. Vi inte bara sätta, ja, men jag tror någonstans att vi är väl överens om att vi hoppas att det blir jävligt bra. Ja. Jag är bara lite skeptisk tills de har... Jag tycker Karlstad har mycket att bevisa på den här fronten. Och när de gör det, då är jag den första att gratulera. För det vore jävligt kul om de fick ett slagkraftigt lag. Men alltså, jag tycker så här att... Jag tror att... Om jag hänvisar till artikeln i VF, så skulle man liksom... Rent journalistiskt så kunde ha varit så här att Karlstad har lämnat... Alltså de kunde bara skrev att de här är intressant för grund av det här. Längst ner Karlstad lämnar kontraktförslag till alla nämnda sju spelare. Vad det var. Så det blir liksom, för det blir som att kontraktförslag, två meningar, kontraktförslag, två meningar, kontraktförslag, två meningar. Det låter lite ihärdigt. Ja, men det låter liksom att... Ja. Så jag tror att det framställdes... Inte med uppsåt så, men det är som att det blev så liksom, att det liksom lät värre. Det framställdes amatörmässigt. Mer än vad det förmodligen var, så ska jag säga. Det vet du inte. Nej, ingen vet. Nej, det är som är så kul. Ja. Att spekulera. Mm. Men det du nämner med att om man ser på Munkfärsera, så är det ju bara Hägstad som är back va? Ja. Emma Dahlström är ju back, Emma Hultgren är back. Så det var inte, alltså, jag skulle egentligen vilja bättre koll på deras trupp i huvudet, men det har jag inte. Men jag bara tänkte, alltså, just nu så att det är inte så mycket backar är klar liksom. En back. Ja, jo. Och så vill man kvar rengöra, det kanske innan Emma Dahlström. Men att backsidan behöver ju försäkra sig. De har ju tappat den nya Julin som sagt. Och det här på Sattmung först. Flickor har bestämt sig för HF, för även en rimlig nivå att fortsätta på. Vi får väl hoppas att Emma Hultgren också bestämmer sig för HF. Utifrån hintsögon åtminstone. Det vore roligt för henne att testa på SSL-spel. Men det är väl ingen tvekan om att, jag menar, hon tillsammans med Dava skulle underlätta hans... Eller det skulle öka våra chanser att få kvar Dava en säsong till om hon spelar här uppe. Absolut. Ska vi glida över på Division 1? För deras seriedelning var ju fast, eller den var ju inte så svår att lista ut. Ja, det är ju aldrig... Till slut. Nej, aldrig rätt. När vissa lag valde att dra sig ur, då fixar till och med killar det här. Ja, så är det. Man kan ju säga så här att om säg att det inte varit någon urdragning alls, då har de ju haft dag i svenska hamn i bekymmer. Mm. Då har de varit ett lag för mycket södra. Skitsamma. Karlstad. Skogal fick ju plats. Det var ju bestämt sen vi spelade in sist. Nej, det nämnde han idag. Nej, men det var ju bestämt efter. Ja, men så. Ja.
Så grattis Skogal. Vi var först bland all deras var... egen förening till och med var vi för och break det här på Twitter. Jag var så jävla nöjd va. Jag fick så ringte mig. Lägg ut, lägg ut, lägg jag ut. Fick se en retweet som var liksom så här, typ 40 sekunder sen har de skrivit den här tweeten var division 1 nästa så var det några flickor som har skrivit för Skogal. Så jag ringde flickor eller det. Det här ska ut i podden. Det har fått en gratis plats. Skynda nu för fan. Och vi var först. Men det är officiellt. Ja, officiellt har vi på. Men det är, jag tycker det är kul att Skogal drar. Det känns som det är kul för HT vid derby. Det är många unga tjejer liksom som inte skulle må bra på att spela i division 2 ett år till liksom rent för deras utveckling. Så HF har mött dem och sen så får de ju möta Lockerud, Lillån, Arboga, Köping, Rundby, Tälje, Nykvarn och Linköping, så jag glömde ett lag. Det som är lite... Det är ett spann på lag österut och söderut ändå. Ja, det logiskt hade väl varit, kan man ju tycka så här, inte att då borde han Mora och Falun och så man skickar Tälje och Nykvarn till Stockholmsgruppen vad det är. Men att det här är ju att orsaken till fyra serier i år är att det ska bli två serier nästa år. Så det är väl att södra och västra, alltså där HF-serie och stora serie, de ska ju bli en serie. Då ska ju östra och norra bli en serie. Och det var ju ganska ologiskt att Mora och Falun skulle liksom kvalificera sig mot den södra. De absolut ska hamna i den norra. Det här är ju också någonting som gör att är det något år som division 1-klubbarna ska komma rustade och slagkraftiga så är det ju i år. Mm. För de är 10 lag. Och man måste komma bland de 6 bästa för att var säker. Få haka på nästa år. 3 åker ur och 7:an måste kvalsa kvar. Och det förmodar jag är kval mot en annan 7:an. Mm. Det har vi inte kommit ut med, men det förmodar jag att det kommer en annan 7:an. För de är ju 40 lag, de ska ner till 32. Och säga att 14 åker ur då. 3 plus 3 plus 3 plus 2 ungefär. Så vi ska säkert bli 3 någonstans där. Så blir det att någonstans, det måste finnas någon chans för en division 2 att gå upp också då. Mm. Så att, nej men det är hårt. Och, det, och därför skulle Mung, alltså Mungförsträckning och förstås även Emma då. Då skulle det vara jävligt viktigt för HF. Hur är det? För det är som du säger, är det nött då man ska vara bra eller vara riktigt rustad så är det nu liksom. Ja för nu det blir flaskhals. Ja. Så det. Vi nämnde ingenting om Johanna Hultgren när det gäller Karlstad. Nej. Det verkar ju avskrivas. Ja, vi fick en egen rubrik i VF så det kanske inte behöver prata så jävla mycket om heller. Det är ju liksom, det är bara att prata om rubriker. Men ska vi se så här, vart spelar Johanna då? Blir det Iksu, blir det Rundby, blir det Mora? För det Mora. Mora. Nej, Rundby. Ja, jag tror efter veckans senaste veckans nyheter så tror jag det blir Mora. Ja. Spik. Jag sa... Ja, men då måste vi prata om det här också, det är det jag menar, då måste vi... Jag avfärd och Johanna. Ja, men snälla, det var väl... Jag är så jävla bra på det där. Ja, du är bra på att bit innan, men... 1-0-2 i odds. Ja, från 2 decimeter. Ja, men jag satt för 20 000, då vann jag ju... Vad blir jag, 200? Ja, vad mycket vann du då? Nej, men om man ser till Johanna då, om det nu är så att de tappar lite spelare från Mora... Ja, sen så, jag skulle tänka mig lite att hon fick ju inte så spel... Nej, du kommer nog till det jag tänkte på också, med att köra på. Speltiden, alltså visserligen var ju skadad, men speltiden var väl mindre år än i fjol. Och byter man då tränare så kanske man ser en förändring komma där också, och då kanske man ger en chans till. Yes, och det var säkert inget personligt moderåg, men så att, ja men... Det är ju samma sak som att... Man men han har väl en filosofi och vill ha en viss typ av spel och spelare som spelar mycket. Det är som att man har väl inte tyckt att alla tränare man haft, men man har väl liksom, det är väl inte, det är ju bara skill på sak och person. Mm. Och nu tar ju Noel Alm Johansson, heter han, han har ju haft Upplands distriktslag när han vann så jäkla mycket medaljer med 93-95. Yes, tar över. Ni kan spela den, eller vilka... Nej, jag har bara fått känslan att det... Truppen tunnas ur lite. Jag kan ha helt fel där. Ja, Köp är väl inte klar. Det skulle vara balt när vi Köp går till Rundby och så går de och vinner. De har 3 guld med 3 lag. Tre av dem. Nej, men jag vet inte. Nej, jag kanske helt ute och cyklar. Men bara tränar. Det skulle kunna göra att hon känner att hon får en ny tränning. Ja, men det var rykten att nötsligt ska vara kanske för ett hem. Det som tar lite för Rundby att... Men det är inte riktigt en... Spelar som att konkurrera med heller. Inte. Och inte köpa för den. Madeleine Backlund har ju sagt det. Hon lägger av igen. Lägger av igen, ja. Hon kommer ju comeback snart. Det öppnar ju en vänster- och fåvarnsplats. Mm.
Så är det. Mm. Det är ju logiskt. Alltså det är ju en liten koppling. Plus att jag tror inte att Helena Lundqvist, som också är writer, lär inte heller att spela. Från start i alla fall. Sen var Johanna i Umeå i torsdags, va? Okay. Men det är väl ett kliv att flytta upp dit också. Ännu längre ifrån allting. Och sen vet inte, alltså Iksu känns det lite som att... På Dekis, va? Ja, men det känns lite, alltså det känns det som det är lika spännande liksom. Nej. Och nu slutar ju några av de här veteranerna som varit med länge liksom, som har bärt laget ska inte spela mer, så att... Nej, jag vet inte. Vi får se. Nej, men hade det varit för 2-3 år sedan? Ja, men då hade det varit. Och de hade varit intresserade och menar på att de skulle kunna få en stor roll. Det hade nog varit jävligt intressant för vem som helst. Så att, nej, men det känns ju som att... Nej, men jag tror att vi målade det. Ja, stadig mål. HG fixar jobb på Uddeholm. Ja, Hofors IF Uddeholm, som det nu heter. Och så... Nej, men så ser det ut med det. Vad... är det mer rykte vi har hört? Jaska, vi ska gå till våran serie. Har ni tänkt på en sak? Jävlar vad insnöade vi har varit på de värmländska värvningarna nu i år. Och kontra i fjol när vi pratade vitt och brett om Örebro och mycket Västmanland. Mm. Och... Ja, så. Det är bara för att vi har inte rot. Vi får större och större rövar. Vi blir mer och mer bekväma i poddandet. Men jag är faktiskt på lite. Mm. Jaska ska väl enligt bra... Du läser VLT. Ja, och sen har man ju faktiskt ett inside också då, ska jag säga. Jaska ska väl enligt rykten inte vara kvar i Köping. Nej. I alla fall är hans utgångspunkt. Och det är ju Köpings by far viktigare spelare. Ja, gud så gott. Nu räcker mycket väl slut med att han är kvar. Men det är liksom, jag vet ju att IVF Västerås har ju varit och rökt i han. Liksom, och det bor ju en jättebra vänning för dem. Gud ja. Inget vi kan vara. Tillberga tappar ju sin keeper. Unge Pontus Sarin skår till Västerås. Mm. Inte bra för Tillberga. Sarin så är visserligen jätteung, men har gjort lysande. Alltså varit mycket, mycket beröm. Alltså. Sen är det väl som vanligt dött kring Sura. Ja, men alltså har de sjukt bra ungdomsverksamhet eller hoppar upp varje år? Nej, kommer inte att ha för det. Är det här en generation som har spelat upp nu i 5 år? Det som, känns ju inte. Ja, det bra, liksom, där det var ju typ till och med typ 92-3, då kom det upp liksom, när de var juniorer. Men sen alltså, det är ett 92-lag där, Joss. Ja. Men är det Sura och Hibs som har varit i samma serie? Längst. Ja, så de var ju inte så jävla långt från att åka ur i år. Nej. Det är det här året när de... Nej, det är Hammers. Tappar. De kom ju ner från det som då är ett Division 1. Mm. Till när Hibs gör sin andra säsong i det som då är ett Division 2. Typ när Läsch åkte ur då var det Division 1, eller? I... Ungefär samma veva. Ja, eller var det något års diff? Det var något års... Nej, det året så var Läsch upp. De har gått upp året förr. Mm, okej. Jag har också ett lugnt med det tyska Köping. De har en sån här internetmagasin där, typ tidning så här. Ja, men du vet att hela laget spelar fotboll. Just det, var i fjol där. Ja, han var 7 man som fick vara med för att resten av alla spelar fotboll. Jo, men jag har tänkt på det här Magasin 24 som heter en sån här lokalt, alltså region webbtidning. Oh. Så det är massa så här vad man har förlängt med damer, men inte nyhet om tjejer i Köping. Det tror jag inte officiellt. Elin Westerlund är klar för Köping. Jaha. Ja. Alltså Elin Westerlund står i Skohalldam. Ja, okej. Mm. Blev hon där före eller efter att de... Igår. Okej, efter att de fick friplatsen. Okay. Ja, förhandlade med dem innan de igår blev klar. Intressant. Förstod så. Det är inside. Ja. Jobbigt om det inte är så, men jo, jag tror att det ska vara klart. Ja, för jag vet, Skogas annan work, Julia Mossberg var inbjuden och till det här med Karlstad, det var också för framtiden. Är det ju med. Ja. Hur går det för Skogal herres målvaktsjakt? Ja, just fan, ja. Ja, för det kan ju säga så här att de också, de kommer inte att spela. Nej, han ska sluta med innebandy. Jag hörde att de jagar någon annan målvakt, vem blir det? Nej, inte. Vilken skulle, om vi bara liksom drar lite slutsatser, Värmland, vad har vi där att jobba med? Klas Rodine skattkär. Och vi har... Jimmy Heimer. Vi har Kevin Kinström klar för Hultsberg. Det är vårt Jimmy Heimer kvar. Ja, Jimmy Heimer klar för Rodine, det är klar för skattkär, men någonstans... Ja, man skulle kunna liksom... Ja.
Då har väl Mårtensson som inte har spelat på något år. Ring. Marcus Ring. Ja. Karlskoga. Daniel Löv. Klar för GS. Klar för GS, ja. Ja, Daniel Löv som det själv avfärd, för han har väl inget alternativ med mer då. Han är i alla fall i princip klar för GS. Mm. Okej. Okay. Men vad nej, vänta, måste vänta, GS har... Nej, GS tappar Samuel Karlsson. Ja, Samuel Karlsson. Gamla GS. Som han sa, jag tror på Hultsbergs satsning och så ska jag... Ja, nej, men det var som Samuel sa, han Wendel till Hultsberg. Den hon inte tror. Nej, aldrig. Nej, men det var som Samuel sa, han har först åkt en pendel, han tre år till Hagfors när han läst, sen så han pendel tre år till Forshaga, plus att han jobbar i det, så han tyckte det blir som väldigt mycket så barnhem och så. Håkan Engelbrektsson ska träna Hultsberg. Som att en Kias för några år sedan. Om vi skiter i Hultsberg, ingen Noah fans, men till Skohals. Till Skohals, Moras problem. Ja, men jag ser det typ lokalt. Liksom. Du har ju, ja, men absolut Kevin. Liksom. Kevin, Claes Rodiner, Mårtensson. Ja. Vad skulle du kunna ta in utifrån, om vi säger extremt då? Som är bättre än Kevin. Ja. För Kevin är bra. Ja, när känner, man hattar runt lite grann. När känner för. Man är väl rätt opolitlig. Ja. Eller? Ja, men jag känner som att Kevin kommer att spela i Hultsberg, ja. Som han har skrivit på för. Men då är det ju någon extern här. Eller hur? Ja, men det kan ju vara vem som helst. Jo, men vilka tror vi? Har vi några koll? Har vi några Örebroer? Ring Charlie Tennis. Filip Neugard? Va? Nej, jag tror han ska operera knä. Jaha. Eller knäna till det här. Okej. Okay. Kom igen då. Hjälp mig här nu. Kom igen. Ge mig några. I närheten. Ja, men alltså, inte jag. Någon ska börja läsa. Ja, men det kan det ju vara. Det kan vara någonting utifrån. Så är det, men alltså vadå? Ska vi bara se och bara namedropp en bra målvakt eller vadå? Nej, eller vad menar du? Man kom på no connections, no coupling. Jon Hedlund efter misslyckan. Skiter i när han flyttar hem. Fy fan, vilken okay. Värmning. Bomb! Då är jag kan säga såhär, Skogar är klar för allt. Alltså. Ja, det är klart. Jag kan inte komma på någon så här spontant. För att det här är den ska jag ha för om den slår in. Oh, gud ja. Man tänker på Lockerudspodden, Johan Andersson till Alingsås. Eller de har köpt mig ett år snart. De väntar på att den ska slå in, ja. Så att de ska kunna ta cred för den. Ja, men... Nej, men jag vet inte. Men det måste lösa upp, så är det. Det sitter med en målvakt, det måste få in en till. Så är det. Det är intressant situation. Men det är ingen stor marknad liksom. Nej, det är ju... inte. Det är inte. Alltså man säger så här. Men har de haft koll på det här med Robin då när de släppte Löv? Eller kommer det här som en jävligt... Hade de lagt på Löv? Om Robin hade sagt nej tidigt och de hade fått koll på det här, hade de behållit Löv och Jansson då? Det tror jag. Ja. För jag personligen har inte koll på riktigt hur bra Löv är. Men Löv är väl liksom lite... Riktigt hög högsta. Ja, så känns det. Men känns det som att alla målvakter i närområdet har den där högsta nivån? Jo, kan bereda av det. Och jag säger i och för sig inte att det ska förringa hans insats, men det känns som en väldigt så här, ja, men, om man säger vanlig beskrivning av målvakten. Nej, men alltså, de visste inte om att Robin skulle när de släppte Löv från kontraktet. Aldrig. Det är irriterande att både åka på den och den här tränarsmällen, som visserligen löste sig sen. För det är ju så som killar säger, det är en så jäkla tight marknad. Det är ju svårt att få en målvakt just nu. Så alltså, någonstans där, jag tror inte att det händer, men när man ser på Arvika sitter på två bra målvakter. Det har du då. Det är de typ, nu vet jag om Beggar skrev på, men det är ju typ att... Jo, jag tror de har presenterat Beggar på Twitter. Det är som att något de köper ut, Taserud då. Ja, det är rätt gammal Beggar 2 va? Ja, Taserud 87. Eller ja, Johan 87 tror jag. Eller det känns som att det är rätt rotad liksom. Jo, så är det säkert. Nu bara pratar jag liksom, du vill ju ha... Arvika ska säkert ha bra betalt. Ja. Men de lär väl ha fastnade pris. Vad var det för summor du pratade med i fjol? Vad var det? 50 000 stycken. Vad var det Pontén sa? Så han 50 000. Ja, det var ju bra i sig. Pontén, alltså nu lägger vi ingen vikt på det. Nej, men vet du, den best marten som inte är första mark för någonstans, så är väl skolan i första kippen. Ja, men det, och det uttryckte de tycker jag själv också på Twitter. Ja. Att Taserud går framåt och ska ta upp kampen med... Ja, med men det är väl klart att han är först. Ja. Så det är väl så. Det är fint. Adam Hedina, varför ska han lämna Granlo? Ja, men där har du en kapp. Nu. Det finns en koppling. Med Granlos tredje keeper som var utlånad, var det inte kvar.
Så varför ska han lämna där? Han liksom på en bättre kontrakt. Ja, men det kanske spela. Finnas någonting. Kanske vill spela innebandy. Mm. Kanske vill de med SSL. Kanske vill spela innebandy. Kanske redan varit med SSL. Han har gjort det. Det kanske inte är lika häftigt. Med. Vi har ju kopplingen. Han är ju för Skoghall. Absolut. Det finns i alla fall en koppling. Mm. Det är inte så extremt. Nej, fan, jag smäller dit. Adam Hedin är klar för Skoghall. det passar ju så bra, eller hur? Det gjorde jag ju verkligen. Nej, gud. Det hade vi nöjd med. Ja. Ja, nej, men studentspåret är väl liksom men det är svårt det också. Så är det. För de personer måste ju komma in och de måste få kontakt. Mm. I mean, det är nästan så att personen själv måste nästan kontakta eller att du har någon som har kontakter på ja, men det är som att läroverket. Ja, men nästan man säger som kan rota i databasen och sen söka, kolla allting mot IBIS. Ja, eller kan man säga att finns ingen sånt film. Säg att Marcus Helion skulle... Ja, men jag kommer söka till Göteborg. Ja, men då kanske vi, eller någon av oss, ringer ner till laget Göteborg. Ja, men här är en spelare som ni skulle kunna ta kontakt med. Mm. För att hjälpa personen. Det är något sånt skola som kan få ny söndag. Mm. I och med att Karlstad är ändå så säll. Och de är ändå laget i förbundsserien i Karlstad-området. Ja, det är om någon på årskurs 3 till exempel på en innebandygymnasie. Går ur och inte vet vad han ska göra. Så är det. Nej, men det är intressant. Den ser vi om vart man tar på. För det känns som det är en jävligt viktig position. Kommer de gå in för att ersätta Dalén om man sticker? Eller har de så de klarar sig? De har det. Alltså. För det är ju underifrån också, tänker jag. De har väl Björmo, Nisse, Bengjan, Basti, Säter, Andersson. Nej, de är safe. Det har de. De är safe. Absolut. Det står inte att falla. Ja, sen nästan. Nu vet jag att han med spel. Nämnde du att Påsen gick hem eller? Ja. Men Lundberg, varför är Lundberg presenterad? Men ska han spela överhuvudtaget då? Varför ska han inte göra det? Jag hörde någon surra lite grann om att det kanske inte skulle bli något alls. Jaha. Kanske inte jag håller tummen. Viktor Sjöstedt också. Viktor Sjöstedt håller 6 tummar. Han är livrädd att Norman ska skriva på för Köpingen. Att han får både Lundberg och han har mardrömsmatcher. Hashtag 12 mål. Norman är inte tillsammans med tjejer längre, så det är inte omöjligt att han rör på sig. Oh, fast jag andra känner att de kanske har fått ihop det. Det är vi inside alltså. Sillypodden är både först och sist på bollen. Så nu har vi koll, vi har till och med liksom relationsstatus. Nej, fan vad kassa vi är. Ja, nej. Skitsamma, Viktor Sjöstedt vill inte möta varken Norman eller Lundberg. Nej. Då kör vi så här att vi går över på det här. Och nu är det dags för veckans pop Pontusson. Jag spelar fotbollsmatch nu i lördags. Mitt kära Viking tog emot. Halla Viking. Karlskoga SK. Och, men alltså, jag måste, för att vi har ju mycket Karlskoga lag i serien. Och vi har haft det i många år nu. Mycket lag. Nu får du, bara så du vet, nu får du såga hur mycket du vill. För mitt lag är inte i den serien. Nej, jag vet. Men alltså, hur mycket lag finns det i Karlskoga? Det kan vara 40 lag. Det finns ju 5 klubbar som har levt hela tiden och som alltid har haft lag på ungefär den här nivån. Ja, med kusinerna varandra. Ja, visst. Jämfört med en stad på 5000 invånare här så... Så Karlskoga på 30 innehållet. Men hur mycket lag är det nu liksom igång då ungefär? Alltså... Ja, vi har KB, Rävåsen, Immetorp, KSK, Bråten, Granbergsdal har väl. Sen brukar det finnas en sån här FC Karlskoga eller något glatt gäng. Efter pågäng eller? Ja, ja, men det brukar vara runt 6-7 lag. Va? Så vart är det Woodbys kommer ifrån? Woodbys har jag glömt. Du är uppe på 7-8 lag. Tog det där ifrån byggföretag? Nej. Det finns en pub i Karlskoga som heter Woods Ölpub. Mäktigt. Mm. Det var ju ungefär när de dött på det till Café Opera. Ja, men de var ju typ skit när de gått alltså. Det här är alltså Karlskogas svar på Café Opera. fast de sitter kanske inte på allsvenskan utan de är röda, svarta och vita. Så deras slogan är fyrens färg är rakt upp i fyran. Okej. Ja, i alla fall. För att komma till det. Men jag tänkte på... Allt tror jag att de är sponsrade av bygghandeln. Allt tror vi det.
Woody. Ja, fast vadå? Är det så jävla... Vadå, hur mycket vinner Woodys bygghandel på? Nej, de förlorar väl på... En division 6-klubb i Karlskoga är... De förlorar på säkert. Om det är någon advokat som jobbar för Woody så skulle jag gå in och stämma det här laget nu för allt det jag har. Nej, men det jag måste jag få säga. Herregud vad ni gnäller ifrån Karlskoga. Det är bedrövligt att möta... I fotboll, jag vet inte, innebandy så har jag aldrig upplevt att de gnäller, de ligger ju i gnällbältet. Men i fotboll, det är så gnälligt. Och varenda match, det är ingen om vilket Karlskoga-lag du möter. Det är på allt. Käften går konstant och helt igen. Ja, men det är bara pinsamt. Varför är ni så? Du förstår som svar för hela Karlskogas. Ja, men jag vet inte. Varför är ni kusin i mina föräldrar? Jag har kört den. Nej, men det här är ingenting som jag själv upplever. Jag hur kan du inte upplever? Du måste tänka på. Nej, men däremot så... Jag vet inte. Jag har hört att... Ja, jag har hört samma sak i... Eller jag har hört inom innebandyn att det är mycket bortförklaringar. Men just gnälligheten vet jag inte om jag kan relatera till. Ja, men alltså den här gnälligheten på allt. Alltså, även när de fick frisparken i mässan så var det gnäll på att men du skulle väl ha sett för situationen då. Då var det ännu mer frispark typ. Hela tiden, konstant. Vad trött jag är på Karlskoga lag. Vi vann för det blev 2-0. Jävligt. Vann ni en fotbollsmatch med Viking? Vi har vunnit 2 av 3. Halla. Halla Viking. Mot 4. Imorgon åker vi till Åtorp. Längst bort. Det är inavlat. Längst bort av matchen. Vem har bil? Jo, det är jag. Tack. Men du får lite resersättning. Ja, det får jag. Mm. Men ändå, det sliter väl. På däck och så vidare. På högerfoten eller? Jag är lite besviken på mig själv att jag inte har fått ut den där bilden då. Men nu har det ju loxat nu. Ja, du fick lite kritik där. Ja, jag blir så jävla besviken. Fan, jag hade en så bra grej på gång. Och så... Nej, jag glömde bort att... Jag kom på att jag var tvungen att jobb på arbet. Så jag hade en tid att gå iväg och kopiera ut fullt i... Dekaler till bilen. Så det blir ingen bil. Eller vad säger du, kille? Kanske jag kan få en cykel. Det behöver vi göra tillsammans. Mm. Nej. Nej, ingen cykel. Tack. Hur går det på Twitter, kille? Så här mitt i podden. Skål IBF skrev klockan 17.24. Vi är väldigt glada att vi senare kväll kan presentera en stark center som vi spelar med oss i år. IBF. Mm. Christian Wendel. Nej, det var nej. Skoal IBF som ändå har värre bra på sig. Henrik Stjernberg. Skoal IBF värver vi väl upp. Alltså det värver ju jättemycket i för att ja. Jens Rebanne. Men vad mycket folk är med i truppen? Det kommer ju vinna. Ja, det känns lite grann som det är. Så som ser ut. Men sen vi kan nämna på tvåan lite kort. Vi kan snart avslut. Men Sebastian Gren ryckte sen till GS. Löv nämnde vi förut, Andreas Andersson, Mattias Andreas Hansen också, GS, Jens Rebanne blir tränare för dem, det är klart. Med de värvningarna så... GS tar plan nästan. Ja, för de har ändå på papper bättre än vad de kom i serien i år egentligen. Så att, ja. Jag säger som jag sa när jag fick höra mig upp efter det här, ja men det låter som tvåan är intressant nästan. Man kan gå och kolla på den matchen. Man ska ner och kolla på skitmycket matcher i år. Ja, vad vi koll på matcher i år. Ja, visst. Ja, det är det. Jag såg 2, tror jag. Jag såg nada. 0. Men det går ju inte. Nej, men det var ju som typ att i och med att man har U-laget så blir det att det är fredags matcher liksom. Ja. Och då, man tar inte en division-match för en hips A-lagsmatch. Liksom. Nej, det är klart. Vad gör du nu, kille? Nu har vi ingen lista längre. Så nu är det faktiskt så att det är slut. Vad ska du göra nu då? Du tog bilen och klar. Jag ska åka. Jag ska på möt. Just det är serieträff i Karlstad. Vad gör man då då? Vi ska diskutera... Jag tycker glass. Nej, men det var en pågärklass 1, klass 2 och HJ20. Får jag med? Ja, får du med. Men jag tror vi ska träna. Ja, det driver bara. Nej, men någon som har avslutande ord. Vi har säkert glömt några grejer som var obvious. Våran serie är fastställd. Det blir som jag trodde. Ja. Fast lämnar vi inte in en brasklapp där? Ja. Jo, det var om det var Nyfors eller Bålänge. Ja, och det blev Nyfors. Ja. Eskilstuna, nykomlingen. Okej, okay, Eskilstuna. Så det blir ungefär som åkt i Sala. Res med milmässigt. 27 och mil. Nyfors kanske också krossar oss med uddamålet i seriepremiären. Ja, eller vad var det? Nej, 5-3? Vi fick med 2 mål. Var det 5-3? 5-3. Otroligt bra match. Dålig innebandymatch. Det är ju två lag som vi aldrig har mött förut.
Per Ols och Nyfors, medan det är två lag som mött lite mer ofta Skogar och Läckö som är ny. Det känns ändå gött på något vis att de hittar Per Ols och Nyfors nu, kommer jag på. Jaha. Det känns inte så skräckinjagande att ta emot, även fast det kan vara bra nu, men det känns ändå. Om man säger så här, har vi mött Västerås i kvalet och det har hit Malmaberg, KFUM, bla bla bla, så har vi vunnit. Så enkelt är det. Psykologi. Att Christian Mattsson stod på sidan mitt emot hade inte spelat någon roll alls. Inte. Han spelade för KFUM, Malmaberg, bla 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 bla. Och då hade jag inte varit så skräckinjagande. Nej, med de orden så ser vi upp där. Avsnitt 53. Kanonavsnitt. Ja, men det var mycket skratt i alla fall. Och lite debatt. Lite debatt, ja. Tycker jag. Mm. 53an stänger vi upp. Ni har hört mig, Johan. Marcus. Och Niklas. Ha det gött.